Hej! Idag ska vi lära oss hur man tvättar en tamp. Och till det behöver du en tamp och en sån här tvättpåse. Och vi har bara rena tampar här, så att vi får börja med att smutsa ner den här. Nu har vi en smutsig tamp och det enda du gör det är att lägga ner tampen i din tvättpåse. Och så ska vi tvätta den här på 30 grader. Och nu var den klar. Nu ska vi ta ut och se hur den blev. Kolla! Som ny! Det här var ju jätteenkelt. Lycka till allihopa!